Alltså nej. Findus. Åh, det är fan jord överallt. Åh nej. Findus. Åh. Helvete. Nej, mamma är inte glad. Får man ge bort katter eller? God morgon och välkomna till en ny vlogg. Idag drar vi. Idag åker vi till Flöinge. Vi ska till Ullared. Idag redan. Klockan är 5:30. Jag vaknade och gick upp. Ja, men strax efter 5. Jag har suttit i soffan. Och jobbat lite. Druckit min kopp kaffe. Och så bara Findus välte ner hela brickan med alla blåa. Ni orkar inte. Som att man inte redan har jobb. Skit i det. Jag får ta det när jag kommer hem. Jag hinner inte göra det nu. Välkomna hit till en ny vlogg. Jag hoppas att ni har sovit bra. Det känns som att jag precis somnade. Jag är så trött. Så jag har gjort ordning dubbla kaffekoppar. Och ja, alltså nu drar vi, tänkte se. Barnen sover. Jag har packat ner allt. Ja, inte barnstolen och matstolen. Jag har allting färdigpackat i alla fall. Jag ska egentligen bara hämta bilen, köra fram den, fylla på olja i den och packa in allting. Sen ska jag väcka barnen. Så bara stoppar dem i bilen så åker vi. Och jag tänker att jag måste börja med det typ direkt. För att annars kommer jag... Alltså jag har blivit en tidsoptimist. Och det är inte riktigt min stil. Men ja, det har jag blivit. Ja. Jag måste bara i ordning mig vakna till lite. Så är vi redo. 6 timmars bilresa. Herregud. Det är lång tid. Riktigt jäkla lång tid där. Så. Det känns som att jag precis gick och la mig. Alltså precis nyss. Okej, nu går vi på toa. Vi är i Mjölby på McDonald's och ska äta frukost. Men jag ska gå på toa först. Thank you.
Katrin. Hej! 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 Här är lösspringande barn och hundar. Här fan. Fest! Du är framme! Hej! 7 timmar. Ja, det gick ju bra. Det har gått skitbra. Ja. Vi har stannat 2 gånger. Kisspaus. Okej. Vilket vi! Sådär. Nu är klockan 14.34. Klockan är 14.34. Vi ska åka hämta Carolines dotter från skolan. Och sen så drar vi till Ullared för lite shopping. Alltså, vad är detta för någonting? Något som jag missade när jag trimmade, eller? Hallå? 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 Där, om jag öppnar ska jag dyga upp. Nej, men sluta. Ullared nu i alla fall. Ingen aning om vi kommer kunna vlogga där inne. Men det får vi helt enkelt se. Jag tror att det är mycket folk. Och då går det inte. Hur ska jag åka? McDonalds, det går bra att beställa. Ja, har ni en sån här liten kycklingburgare? En kycklingburgare? Alltså, är den stor eller är den liten? Vi har både en stor och en liten. Ja, men den här lilla, 3 stycken små kycklingburgare. Tre stycken? Ja, 3 stycken och sen en trippel cheeseburgare. Tack. Samma. Nu är vi framme på Ullared. Är vi framme, Melli? Killarna ska gå och hämta en kundvagn. Och nu går vi in och shoppar. Vad säger du, Saga? Det ska bli nice att shoppa. Någon som är aningen taggad. Ja, det blir skitbra. Däremot så vet jag inte om jag kan filma där inne, som sagt. För att jag måste ju blurra så många. Vi får se hur det blir med den filmningen. Men om inte annat så kommer jag göra en hål. Det blir jättejobbigt att man ska blurra. Ja, det blir det. Det blir för mycket jobb. Jag har ingen aning om hur man ens gör. Jag får veta. Ja. Okej, men vi går in. Vart är vi? Inga folk, då kan man filma. Vi är på Ullared. Får hitta grejer. Får hitta grejer. Inga folk. Den här var ju en fin färg. 86. Ska vi ha den? En t-shirt. Så. De här, Melli, vad säger du om dem? Vi provar. Och här hade vi leggings. Jag gillar såna här leggings. Det är faktiskt här. Ja. Eller hur? Så, nu får vi gå framåt. Jag kolla ljuset. Ja. Nu är du med mig. Det är jag och Saga som äter. De andra får ingen mat. Ja. De andra får svälta. Ja. Så. Kolla, fettbulle, kopen. Det är samma. Oj, vad många köttbullar jag har ätit. Jag tror inte att jag behöver komma tillbaka. Smile. Vad var det där? Nu har vi shoppat. Klart, nu ska vi bara betala. Sen måste vi till Ica och köpa mer mjölkersättning. Hej, är du också med nu? Sass. Bra, lägg dem där i bara. Låt dem vara kvar i korgen. Ja. Varför åker inte hon? Nej, han har ingen tia i sin bil. Ska du sitta med din välfärd? Wow! Haha, smagat! Nej, gud! Var åker du, Melli? Wow! Så låter bilen i Abidjan. Ja! Tjoho! Vad roligt, Melli! Oj, jag tror han kommer skrika när vi tar bort han därifrån, nej? Hallå i mörkret, nu är vi på väg från Ullared
Klockan är 8:20. 8 500 kronor mindre. Allting kommer i en haul. Hål. Så småningom. Men jag är helt slut. Är ni trötta killar? Va? Nej, men inte så nära. Jag och Victor är bara hypade från 24-22. Mm. Vi är tillbaka hemma. Här. Melly vaken. Vad är klockan igår? Den är 21:55. Klockan är 10 på kvällen. Kolla. Vi ska gå och lägga oss och sova nu. Jag är jättetrött. Så vi ses imorgon. Jag har inte riktigt bestämt mig än hur jag kommer göra med det här. Om det kommer vara typ del 1, del 2, del 3 och så vidare. Och så vidare. Vi får helt enkelt se hur jag gör. Men just nu säger jag bara godnatt. Så ses vi för er om en sekund och för mig imorgon. Eller för oss imorgon. Så trött. Är du trött, älskling? Du är inte trött, du inte. Jo, vi ska gå och sova, godnatt. Nej, det behöver du inte ha, gubben. God morgon från koppen här. Var ska du diska? Här är väl min? Nej. Jag kan... God morgon. En kopp kaffe ska vi ta. Jag vet vad jag har i bilen nu. Mitt i kaffe, min havredryck. Ja, men den blir inte rolig väl? Nej, men jag bara tänkte min morgonkopp. Jag tar vanlig mjölk nu. Nej. Hur har du sovit igår? Bra. Viggo har sovit bra. Alltså jag har sovit jätteskönt i sängen, men det var Mellon som har sparkat på mig. Melly, och du sparkar på morsan i natt, va? Jag får kolla i lite. Du får ta nyckeln som är i jackan. Ska du ha lite gröt, älskling? Vilken jacka då? Den hänger ute i... Den gula, den hänger där. Vad är det? Katten. Vad är det för något? Är hon som är rädd? Ja, jag leder inte något. Hej killen. Och det är mörkt här inne. Ja, hej. Har du sovit gott i natt? Han är jättefin. Tjena. Hej. Jag tror att jag inte är någon utöka på den där jacken. Hon är lite känslig. Vem? Nej. Kan ni komma ut i hagen? Kan ni komma ut i hagen? Kolla vad jag har. Jag kommer aldrig rida med en häst. Du har ju en liten pony. Aldrig i livet. Jag tror Karo är superglad på mig att jag lät Alfred köpa ett svärd igår. När vi åkte hem igår kväll så såg man, jag åkte bakom Karo, så såg man hur svärdet lyste upp i hennes bil. Så bara, tjink! Bilen svarade. Ja. Sen, ja, så såg man hur bilen åkte ut lite grann mot mitten, så Victor bara, nu blev hon arg. Ja, men det var kul. Jag kan väl inte vänta heller. Och så fin här. Du går snabbt du också. Ja, bra koll här. Ullen mamma. Okej, bara...
precis varit och handlat på Willys. Jättemycket folk ute i timmarna. Nu ska jag hämta Saga från skolan. Och efter det så ska vi åka till glassfabriken och köpa glass, tror jag. Så lite senare idag ska vi rida. Det blir kul. Ja, fy va. Jobbigt va? Ja, precis. Vi ska ingå på, vi ska, här är Sia glassfabriken här förresten. Vi ska gå in och köpa glass i glassbutiken. Så det är så. Jag tror att det är någon i inre folk. Åh. Den här är ju kalasglass. Var är superglassen då? Ja, så får det. Unicorn. Ja, jag kommer. Jag bara unicorn. Viggo ville ha. Kolla, här är Fizzy Dizzy, den här som du sa, eller hur? Fizzy Dizzy. Nio spänn. Mm-hmm. Jag har handlat lite, oj, lite kycklingkorv, chorizo, vanlig grillkorv, våfflor på Siaglass. Glassen är nerfryst, så får ni se sen. Så köper vi någon så här crème fraîche, banan, här har vi majskorn och sen här tortillachips och paprika. Och sen har vi guacamole och sen är det lite mer tacos till. Vi ska ta tacoskvällar tydligt kanske, här lite mer tacogrejer. Har vi köpt lite kaffe och korvbröd till lunchen som vi ska äta nu. Där har vi potatis. Och sån här ost, köttfärs, chèvre. Äter du det på tacos? Mm. Det är sant? Mm. Jag har aldrig testat, jag måste testa det. Åh, skutt. Det är sant. Alltså du har ju banan och chèvre och allt möjligt konstigt på. Jag har mycket gott. Vi har köpt fikabröd här. Vi har köpt toskabullar och munkar och lussebullar. Och lite mer mjölk och risgrynsgröt och lite mer ersättning till Melli. Och sen har vi lite cheddardipp. Och sen har vi tuk-tuk-chips. Och sen har vi tomater. Och där stoppade hon in någonting. Gräddfil. Gräddfil. Mm. Och så Coca-Cola Zero. Jag håller på att vlogga väldigt mycket här. För att hon ska vlogga själv. Så gör man. Man har flugga. Hörrni, mina kära prenumeranter. Vad tycker ni om Karos kaos? Ni som älskar mitt kaos borde älska hennes kaos också. Det här är gott om kaos. I love it. I love it, I love it. Och springer hennes hönor lösa här ute också. Pockli, pockli, pockli. De är överallt här. Skitsöta. Skitsöta. Vad gör du? Inget. Sådär, nu är den igång. Får jag höra när jag satt igång den? Börjar leta efter den. Ja. Här står hon, kockerskan. Vad ska du göra för smarrigt? Svårt jobb det här. Vad ska du göra för smarrigt? Det blir lite smarrig korv. Två varianter. Det blir lite kör. Det sticker han efter allt. Ja. Det kan vara himla roligt. Med Alfred. Och Saga letar pennor. Här har ju du perfekt. Om du bara flyttar kryddor lite så kan ju du ha den här och laga mat och berätta saker. Mm. Och jag berättar att hon har en kryddhylla här precis som jag har, lägger också på så här. Så står man här och pratar samtidigt. Ja, så perfekt jag kryddor. Alltså jag har kryddor överallt. Mm. Det här liksom. Det var ju grymt. Du ska ha en sån där lite korna som går in i vatt. Kolla liksom. Och bara snacka på här. Jag har satt in er i mjöl. Ups. Grejen. Mm. Skål. Vad händer efter maten? Jag vill se om vi hittar någon sadel som passar. Super. Vi ska rida efter maten medan det fortfarande är ljus ute. Ingen av oss har träffats. Vi bara gillar varandra i alla fall. Denna växtfart. Mm. Kort. Mm. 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 Mårt. Vad är det stället att ni gick femman? Hade något så här mångt. Vad fan går det för klass? Alltså jag dör varje gång.
roliga scenen när de är borta i rhododendronbuskarna. Alltså bara ser hon så här chicken race. Kolla, kommer en till här. Nej, vad det jag skulle säga, men du kan lämna till oss. Alltså alla ni som inte har sett Krodarna måste se den. Då kommer ni koppla Karro, för att allting är så här bara, gör inte det där, dör man. Med den dialekten också. Vad heter din häst? Flicka. Flicka, jättesöt. Liten skit. Men du är jättesöt, liten skit. Hon bara, vad säger du? Och här har vi Lilja. Det är Karros. Nej, är det här Kalles eller? Jag har väl ingen häst? Men jag har ingen häst. Du sa det. Alla har ju varsin. Ja, Lilja. Men vems är Finetta? Kalles. Kalle har just nu två. Ja. Eller ja. Nej. Den... Alfred tog sudden då. Ja, Kalle köpte sudden. Kommer du att kringa dem? Annars så tuggar de. Ska inte de ha sådlar? Det är saga vi tar. Det är synd att jag var så dålig på att filma när hon hoppar upp bara också. Jag får bara vänta på Saga, men oj, solen. Alltså. Titta, nu passar hon på film också. Det brukar han inte göra nu. Oj, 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 har du sett hur länge han är medverkande nu? Ja. Lilla tjocka Lilja. Måste in i diskmaskinen. Nej, tvättmaskinen. Skorna? Ja. Ja, herregud. Det är inte så mycket jord i Stockholm. Nej. Jag vet bra. De stänger själv. Det är kul. Jävlar. Hela berget är fyllt med såna där. Såna som snurrar runt. Ta dem fram. Ja, ja. El. Vad heter de? Såna här. Långt bort i horisont. Men gud, vad heter de? Vindkraftverk. Tack gode gud. Hoppa, vänta, jävlar. Mamma! Då tänkte jag bara så här. Då tänkte jag ju bara så här att okej, okay, åt sidan liksom. Men ändå såg jag ju hur hon kom emot mig så här, så fick jag rulle. Ja, åt sidan också, för att hon var precis ovanför mig. Jävla sjukt. Alltså, jag har ridit in henne själv. Jag har haft henne i 11 år. Jag har åkt av henne typ en gång. Men jag sa det till Saga också. Att, alltså, jag kan det tänka måste mig, vara han. Ja, men antingen han och sen att hon också, jag tror att hon också testar mig. Ja, för säkert. Att jag tänker så här, du vet, min häst, eller hon som jag har fodrat till. Men, annars hade ju inte jag slängt upp dig. Om inte jag litade på, alltså. Ja. Men jag tänker så här. Ja, nej, tjur. Min tjej som jag hade, du vet. Det var ingen som kunde rida henne förutom jag heller liksom. Nej, hon är en enmanshäst. Men både Kalle och Saga kan ju rida henne. Jag hade ju inte slängt upp mitt barn om hon var elak liksom. Men Saga har ju ridit. Jag ser inte henne som elak överhuvudtaget. Nej, men jag menar, hon har aldrig segat. Aldrig. Nej, så att jag tänker lite grann, som du berättade, att hon bara sprutade här om dagen framför han också. Så är väl hon liksom att hon, om hon inte är preggo liksom, så vill hon väl dit och bli påsatt liksom. Ja. Censuren på YouTube väljer. Och det är stenar. Kan man leka med dem? Vad är det? Aldrig känt på stenar förut. Nej. Nej, det är bara asfalt. Nej, sånt här sten har vi har inte så här. Det har vi inte. Nej. Vad är det, stenar? Jag är så överlycklig liksom. Det är massa. Ja.
Alltså. Din häst. Hunden är jag rädd för. Oj. Men nu kan du gå i vagnen om du vill. Nu är inte han där. Ska kudden bort? Ja, men jag kan hjälpa dig med det. Hufsa så hemskt. Jag har inget. Kolla, han skrattar. Jo, vad hon är äcklig. Eller? Man ska bofsa så mycket med sina läppar.